Follow Fire Mike! Hej och välkomna till Fire Mike öppna paket. Då har jag ett paket, stort paket ifrån Pongmarket som vi ska öppna och titta vad det kan vara. Så, häng med! Då ska vi se vad detta kan vara. Det här är någon typ bönor. Några inlagda bönor. Och något vinter. Slutet om jag tappar den. Något vintergodisomslag. Svampar. Kan du se höga och fina. Någon sås. Jag vet inte vad det kan vara. Kan vara någon svampaktigt, inte en aning. Popcorn, en sån här popcorn som man kör på spisen. Någon kaka. Stora fina svampar. Jävla bulle. Inte om kan där någonstans. Inte om man kan se den. En stor vetebulle. En choklad. Någon milky chokladaktigt. Någon form av blåbärsdricka. Någon liten Pikachu kakel på dag. Inte någon vad det kan vara. Det är någon jordgubbs jelly. Någon konst. Det är någonting med fisksmak i alla fall. Jag tror det är någon soppa eller någonting man ska använda. Ett kaffe vad det kan vara. Sitter det fast också. Någon ananaskaka. Slänga den. Jordgubbsläsk. En till. Här kommer en till. Och en till. Äppeldricka. Och en till. En dricka till med äpple. Ta visst två till. Jag tror att jag får sätta dem här nu. Det var många jag hade köpt. Jag har två till. Och en äpple till. Och
spänn. Äpple till. Vad mycket. Vad är det här då? Det är kokosnötsvatten. Det man ska dricka. Vad är det här för något? Det är någon grötaktigt. Något märkligt är det. Det är någon kaffe, någon... Någon lågsocker, någon kaffedricksgrej, jag vet inte vad det kan vara. Där har man bara ett håll. Gäller fort. Hade köpt tre sådana gäller fort. Det är något som är inslaget här med. Och klick upp och se vad det kan vara för någonting i den. Eww! Kolla i den. Ser ut som grodyngel. Men det ska vara något annat. Det ska vara... lemon tea drink. Med basil. Jag vet inte vad basil seed är, men det är säd i alla fall någonting. Okej. Okay. Skitmysk och ser den ut. Vad är det här för något? Sissy yellow drink. Jellyfrukt fast i dricka. Ha. Så ful. Då var liven till här nere, vad kan det vara? Sätter man så lappar fram som man kan se. Den får man inte väcka, jo det får man. Någon katte vad det kan vara på något. Någon märklig dricka är det i alla fall. Se. Med den. Det var samtliga varor och det är från pongmarket.se som jag köpt allt det här. Så nu kommer det i kommande video så jag testar alltihopa och ja, inte allt på en gång utan en och en sak för att spela in. Det tar väl lite tid. Hoppas ni gillar detta och väntar på de andra filmerna. Glöm inte att följa mig. Tjingeling!